Hej, Daniel Forslund heter jag, ordförande i SKLs beredning för digitalisering. Vision e-hälsa 2025 handlar om ett stort lagarbete där vi tillsammans ska göra Sverige världsbäst på att tillvarata digitaliseringens möjligheter. Och den 3 december så är det nationella e-hälsodagen. Och då träffas vi allihopa för att diskutera hur vi kan lära av varandra, hur vi kan identifiera hindren och kanske lösa dem tillsammans. Så välkommen på e-hälsodagen den 3 december.